God kväll, du tittar på TV4-nyheterna live. Vi sänder efter att det kommer uppgifter om att en misstänkt våldtäkt utreds efter dagens allsvenska fotbollspremiär på Tele2 Arena i Stockholm. Det är polisen som skriver så här på sin hemsida med anledning av den så kallade kommenderingen i samband med fotbollsmatchen där till fotbollsmatchen som sen spelades på Tele2. Det var fullt med människor, uppemot 30 000 besökare. Och det här är vad polisen berättar att man har gjort i insatsväg. Bland annat alltså en anmälan gällande våldtäkt. Den misstänkta våldtäkten uppges ha skett inne på en toalett på arenan. En kvinna är förd till sjukhus, okänd gärningsman i nuläget. Vi söker naturligtvis efter mer information med anledning av det här. Än så länge finns ingen mer information att tillgå och polisen har än så länge inte heller svarat på vad som har hänt och de mer direkta omständigheterna till det här misstänkta brottet. Vi ska försöka ta reda på också via sjukvården mer detaljer om hur kvinnan mår, hennes tillstånd. I det här skedet har vi alltså bara fått höra att hon är förd till sjukhus. En kvinna ska det handla om. Mer i detalj var den här våldtäkten har ägt rum på arenan, bortsett från att det skedde på en toalett, har vi inte heller fått höra om det var folk i samband med det här eller om det var under matchen, utan vi vet bara att det var i samband med matchen på arenan. Och några fler detaljer om händelseförloppet, ja, det får vi se om vi kan få ifrån polisen här om ett tag. Men till Expressen säger Anna Westberg på polisen att det är väldigt oklara omständigheter kring det här i nuläget. Och vi tror att man ifrån polisens sida också försöker skapa sig en tydligare bild av det som har hänt. Så att vi kan få ta del av den informationen här senare. Vi har tidigare under dagen rapporterat om ytterligare en misstänkt våldtäkt som ska ha ägt rum ute på en gata. Och det här kan alltså då räknas som den tredje våldtäkten som har anmälts i Stockholmsområdet som har skett på offentlig plats här bara under påskhelgen. Det är såklart anmärkningsvärda och också obehagliga uppgifter. Men omständigheterna kring just den här anmälan har vi inte fått så mycket mer information om. Vi får hela tiden in nya tittare till oss här i TV4-nyheterna live. Så vi kan passa på att upprepa. Alltså, vi sänder efter att det kommer uppgifter från polisen om att en våldtäkt ska ha anmälts efter fotbollsallsvenska mötet mellan Hammarby och Sirius som skedde på Tele2 i Stockholm tidigare idag. Det var avspark klockan 15.00. Och någon gång i samband med den här matchen ska alltså en våldtäkt ha begåtts inne på en toalett. Det är en kvinna som har blivit utsatt. Vem det är, vilken ålder och så vidare har vi inte fått detaljer om. Vi vet att hon är förd till sjukhus. Mer detaljer om tillståndet för den här kvinnan finns inte. Man skriver dessutom här på polisens hemsida att gärningsmannen är okänd. Vi söker polisen som